Hej och välkommen till min YouTube-kanal. Eller vad det nu heter. Det är Rasmus som har lärt mig om detta. Jag vet inte så mycket om detta. Men jag tänker inte ge face reveal. Men nu har jag hört att det finns något som heter intro. Så jag tänker vi kör. Håller han högt som fan, jag vill ha mat. Hans morsa steker ägg med extra fett. Så Rasmus ska bli fettmätt. Man hör hans morsa krossa ett. Ja, hallå, det var direkt från Nordpolen här, det är Rasmus mamma. Ja, jag är större än hela landet här, jag bor här, jag är så himla tjock. Det är Rasmus mamma här. Ja, det är Rasmus mamma. Ja, Rasmus. Lilla grabben, Rasmus, yeah. Rasmus, en riktigt fin liten pojke. Jajamän, Rasmus.